Hallå och välkomna till dagens avsnitt. Vi är ute och kör för vi ska träffa folk som har varit med om sömnparalys. Det är ett fenomen som för många kan vara ganska milt och ofarligt, men för andra så kan det vara riktigt läskigt, för tydligen så kan man se så kallade shadow people och liknande grejer. Och vår resa börjar i Stockholm. Nej, men det var ganska länge sedan nu. Det är många år. Vad kan jag ha varit? 11? 10 kanske. Det var inte alls jättegammal, men min pappa brukar säga åt mig att stänga dörren när jag ska gå och lägga mig för att de tittar på TV och det är vardagsrummet utanför. Så jag brukar öppna dörren till mitt sovrum när han går och lägger sig, för då sover jag ju. Jag kommer ihåg att jag vaknade och det är liksom tyst i huset, det är mörkt. Och jag kan inte röra på mig. Så jag tänker att men då drömmer jag väl kanske. Men jag vet att jag är vaken. Och så ser jag liksom hur någon börjar böja sig över mig. Och min första tanke är att min pappa ska kolla om jag är vaken eller något. Att jag kanske har vaknat tidigare än vad jag trott och han ska säga godnatt eller något. Men det är som en mörk grej, alltså det är som en skugga, en form. Och det ser inte ut som någonting egentligen, men jag känner bara att det här är en man. En skugga av en man. Och jag känner hur personen då ifrågasätter sin hand på min mage. Lite som typ, den vill bara säga typ godnatt eller att jag hoppas att du mår bra eller någonting. Utan jag känner mig inte rädd över det. Det var väl snarare typ att det var någon där som jag inte visste vem det var eller vad det var. Kopplar du den händelsen nu eller då till någonting övernaturligt, eller kopplar du det till sömnparalys som fenomenet? Jag vet inte till 100% för att jag vet hur människohjärnan funkar och den kan komma fram till så mycket konstiga saker. Men samtidigt tycker jag att det är lite väl tråkigt att bara tro att allting är psykiskt. Så jag känner lite så här, men varför skulle det inte kunna vara någon form av paranormal varelse eller energi eller någonting. Så det är lite så här, det är lite roligare att tänka så. Sådär ja, då var vi tillbaks i Norrland. Och nu ska vi träffa på en tjej som vill förbli anonym. Men hon vill ändå berätta om sina upplevelser. Det började när jag bodde hemma, innan jag hade flyttat hemifrån. Att jag låg i sängen och hade nyss vaknat. Jag kommer inte ihåg om jag hade huvudet rakt fram eller om jag hade det åt sidan. Men jag tror att jag hade huvudet åt sidan. Så jag ser hur huvudkudden sakta far mot mig. Jag var helt säker på att kudden skulle lägga sig över ansiktet. Då tänkte jag, jag måste härifrån. Problemet var att jag kunde inte röra mig. Jag kunde inte röra en muskel i hela kroppen. Men till slut då så kände jag att jag vaknade upp igen. Och då skrek jag ju rakt ut fast jag visste att jag var själv och bara hjälp! Och så sprang jag till min brorsa och väckte upp han. Och så berättade jag allting som hade hänt. Och sen var vi så rädda så att vi faktiskt gick upp till min pappa och sov i samma säng. Och det är så sjukt för att jag var 15 år. Jag hade inte sovit i mina föräldrars säng på flera år. Och så rädd var jag efter den gången. Men förstod du dig på vad som hade hänt? Att det var sömnparalys eller vad trodde du att det var? Nej, jag visste inte vad det var då. Men jag var ju helt säker på att det var typ ett spöke eller något som försökte kväva mig med kudden. Och efter det här så har det varit... Sen den gången så har jag haft... det har hänt såna här grejer man kan säga att det har som kommit perioder. Och nu sista gången då jag var med om det. Jag ligger på rygg och ser ovanför sängen att det flyger en... det såg ut ungefär som en skepnad. Fast jag såg ju vad den hade på sig. Det såg ut som ungefär, om ni tänker typ kläderna som flög så här. Och när jag såg den där varelsen, jag var hur rädd som jag tänkte att
Jag fick ju för mig att det var typ jag vet inte vad jag tänkte att det var för någonting. Det var bara hur läskigt som helst. Och så kollade jag på dörren och ser att sovrumsdörren är helt stängd. Jag har aldrig sovrumsdörren stängd. Och det känns som att det är ett annat ljus i hela rummet än vad det egentligen är. Bam! Så kan det låta. Och nu befinner jag mig hos Sanna. Du har alltså också upplevt sömnparalys. Det stämmer. Den första som jag minns, den var där jag fortfarande bodde hemma. Och jag vaknade och upplevde att det var närvaro i rummet. I hörnet av rummet mitt emot min säng såg jag en silhuett som var högre än taket. Så den stod liksom framåtböjd mot mig över taket och stirrade på mig. Fast den hade som inget ansikte, det var som bara en tom silhuett av mörker som bara fixerade. Och det här då så kallade shadow people som många pratar om. Och som jag har förstått det så är det bland det vanligaste att man ser. Precis. Man kan uppleva väldigt olika saker. Och du hade att berätta om någon du känner. Ja, en vän till mig. Han har berättat om sina upplevelser där han har bland annat sett Billingeälgen. Vi kan slänga upp en bild på Billingängen för de som inte vet vad den är. Ja, på mitt ansikte. Okej, på ditt ansikte. Plopp. Och nu oj vad läskigt, ta bort det, plopp. Okay. Och ja, men en sån här klassisk getdemon. Vad är en klassisk getdemon? Ja, men Jag har aldrig sett en klassisk getdemon. Ja, men tänk typ Baphomet. Baphomet, okej. Typ såhär, men mänsklig kropp och gethuvud. Vad är Baphomet? Baphomet. Kortfattat, ja, Billingeälgen, då låg han och sov, obviously, because that's what you do. Då han vaknar så ser han i foten av sängen han har sin fåtölj hur en mänsklig gestalt med älghuvud vänder sig om mot honom. Det är bara en silhuett, men han vet att det är Billingeälgen. Det känns ju som att drömma om Billingeälgen. Det känns som att typ drömma om kossan på Bregott-paketet. Ja, men typ. Ja. Och getdemonen, då vaknar han och genom sovrumsdörren så börjar det lysa. Alltså, och genom dörren kommer en lång, stor skepnad, en människa med gethuvud som börjar så här klättra in genom dörren mot honom. Jan, om du fick välja, Billingeälgen eller en getdemon? Älgen. För jag är ju från Norrland. Billingeälgen har själva verket en gigantisk barnförbjuden sak. En sån här... Älgpenis. ett sån här kinderägg. Exakt, ett sånt där kinderägg, exakt. Vad fan tänker du på? Penisar är väl inte barnförbjudna? Alla har en penis. Så, då har vi intervjuat ett gäng intressanta personer och vi är ganska nöjda. Men jag är inte nöjd för du har inte på dig din Ghost Lovers tröja, Pontus. Men hoppas vi ses i nästa avsnitt. Och tyckte ni att den här sortens videos var roliga så skriv det. Den här episoden får 7 av 10. Eller just det var inte sån vi skulle göra det. Så hej då!